Hur mycket vet ni om Palmemordet? Överlagt och planerat. Kanske att mördaren är... Kanske det inte var. Det är tyvärr mänskligt. Men också... Att sanningen är för enkel. Så därför som ingen vill tro på den. Det är en solitär. En ensam varg. Kanske att... Omänskligt. Pushing my vibe like a push I want the block. Coming with the pull up for the number one spot.